I FNs konvention om de mänskliga rättigheterna listas bland annat rätten till bostad. Alltså att det är en mänsklig rättighet, oavsett om du är rik eller fattig, att ha någonstans att bo. Eftersom vi i Sverige försöker leva upp till FNs uppmaning så skulle man kunna betrakta det som ett löfte från våra makthavare till folket. Ett löfte om en bostad. Ett hem. Men hur är det egentligen med det i praktiken? Hur fungerar den svenska bostadsmarknaden idag? Och vilka är de allvarligaste problemen? Att, eller det är för högt, alltså för dyrt för att bo. Och sen är det ju brist på bostäder också. Och att ungdomar till exempel aldrig får en chans att få en egen lägenhet, få flytta runt i andra hand och så vidare. Unga kan inte flytta hemifrån, äldre klarar knappt av att bo. Det blir liksom inget samhälle för alla, utan det blir ett samhälle för just vissa personer. Ja, jag skrattar åt eländet för att det är vad det är ett elände. Många unga kan inte flytta hemifrån idag på grund av att det saknas billiga lägenheter att hyra. Men även äldre har svårt att bo kvar i sina hem på grund av att hyran höjs och plötsligt räcker inte pensionen längre. Eva är 69 år och är full färd med att packa ihop allt hon äger och flytta ifrån sin hemstad Malmö till Örebro på grund av att pensionen minskat och hyran höjts. Ja, jag har försökt att byta den här lägenheten ganska länge. För den är för dyr för mig helt enkelt. Den är snart uppe i 10 000 i månaden. Och när jag fick den här bostaden i Örebro så vågade inte jag tacka nej. Sverige har stått inför liknande utmaningar förr. Och kanske finns det något vi kan lära oss av historien. För ungefär 100 år sedan hade vi i Sverige vad vi idag kallar för marknadshyror. Fastighetsägarna tog så mycket betalt som de kunde. Och så länge folk behövde någonstans att bo så var det oftast någon som var villig att betala. Det här systemet skapade trångboddhet och en utbredd fattigdom. Ett samhälle i kaos. På tidigt 30-tal föddes därför tanken om en helt ny bostadspolitik. En som skulle bygga på idén att sätta folkets behov av bostäder före fastighetsägarnas möjlighet till maximal vinst. I den bostadspolitiska utredningen som gjordes mellan 1933 och 1945 slogs det fast att alla medborgare ska kunna efterfråga en vettig bostad, oavsett inkomst. Det var den som födde idén om att du skulle ha den här generella bostadspolitiken, alltså en bred politik som innebär att alla personer ska kunna efterfråga en god bostad ungefär. Va? Några av de viktigaste åtgärderna för att nå det målet var bostäder ämnade för allmännyttan, alltså folket, och statliga fördelaktiga lån vid nybyggnation för att premiera möjligheten att bygga fler och billigare bostäder. Det här var grundförutsättningarna för det så omtalade miljonprogrammet som genomfördes några årtionden senare. Det började 1964, så uppvaktade SSU Tage Erlander och hade med sig 15 röda rosor på en speciell dag. Kommer inte om man fyllde år eller någonting sånt. Och så har vi 15 krav på dig. En för varje rosa. Och en av de här rosorna var ett krav på att bygga 1 miljon bostäder för ungdomen. Erlander fick med sig kommuner och hela Sverige på, alltså även de privata byggarna, genom olika bostadsstöd då, som staten stod för. Själva idén med den här typen av bostadsbyggande var ju att sänka kostnader för att hålla ner hyren och avgifterna naturligtvis. Och då ska man standardisera så mycket som möjligt. Och då, klart att, då känner man igen dörrpartierna med glas i dörrarna. Och i övrigt trevligt möblerade och trevligt utformade. Miljonprogrammet kom att bli Sveriges största byggprojekt någonsin och löste den tidens akuta bostadsbrist. Mer om det i nästa episod av Hyreslöftet.